Vi rushar åt dem. Then come keep us when you guys leave. Vänta lite. Okej. Vi väntar tills de pikar. Kan du ducka? Ja, då är jag så shit. Nu kör vi! Men helvete, varför ställer du dig då? Ska ni pusha dem? Ty pisali, że comeback będzie. Ställ dig Vilken inte timing. upp! Första vi gör! Nu kör vi! Ställ sig upp! Ja, men vi skulle ju pusha dem. Ja men då gör man det direkt. Ja, men det var inte mer att han skulle pika när jag Det var ställde inte meningen att du skulle ställa ut som en idiot när jag sa att du inte. Men ska jag bara gå runt crouchad eller? Ja, jag stod över dig. Smoke. Ja men vad fan. Du fuckar upp oss då. Ska jag bara stå still och vara en target? Måste ju röra sig. Otto, 2 shotguns, tror du man överlever? Nej. Du gjorde inte det i alla fall. Just Det är så, alltså jag försöker förklara det, inte jag. Jag tänkte springa in och pusha honom. Sen pikar han samtidigt. Mapa terror, tack.